Vi ska prata lite grann med Angelina som slog igenom när hon vann Norges svar på talang, norska talenter. Och första gången som hon klev in och mötte juryn så slog hon dem med häpnad, minst sagt. Så här såg det ut. Juryn grät och publiken ställdes upp och det förstår man ju när man ser det här. För vem kan vänta sig att den här lilla tjejen kommer in och levererar sån sång? God morgon Angelina. Hur går det att sjunga så här tidigt på morgon? Går det helt fint? Och... Ja. Du har inga problem med rösten och så när det är så tidigt? Nej, det går fint. Det går fint. Du, hur började ditt musikintresse? När blev du intresserad av musik? Jag var 1,5 år och så började jag söka på YouTube och så... Ja. Funnit forskjellig musik och sånt. Vad var det du fann? Jazz, Whitney Houston, ja, forskjellig. Hur kom det sig att du tyckte om jazz? Hur kom det sig att du likte jazz? För att det är annorledes än de andra sångerna. Och då började du sjunga de här sångerna själv, eller? Ja. När var det folk började tala om för dig att du var så bra, att du hade sån talang? Vad sa du? När började folk berätta för dig att du var så duktig och hade sån talang? Har de sagt det till dig alltid? De säger ju att du är väldigt flink och jag blir rört och ja. Hvordan kom det sig att du sökte till norska talenter? Varför jag var... Jag var 4 år. Jag hade väldigt lyst att melde mig, men då sa mamma att jag var väldigt liten. Och så var jag 7 år, så var jag väldigt klar. Och då ville jag visa talentet mitt. Och då fick du lov för mamma. Då hade du förberett dig i 3 år. Var du nervös då? Var du spänd när du kom in till juryn? Jag var spänd och ja. Det var någon känsla i hjärtat mitt att det gick bra. Och sen vann du ju hela tävlingen. Hur var det? Det var en helt dröm. Du blev glad. Mm. Oj, titta. Lite med det. Jag kanske får en autograf sen när du sjunger så fint. Här kan lite småkakor, varsågod. Åh, tusen tack. Likar du kakor? Ja. Ja, det gör ju alla små tjejer. Hugg in bara. Nu har du ju sjungit så mycket, det är bara att äta. Det går jättebra. Nu har du ju blivit jättekänd, du har blivit kändis du. Inte bara i Norge utan i hela världen. Hur är det då? Det är en stort ära. Tycker du att det är kul? Ja, det är väldigt kul. Känner folk igen dig när du går ute på gatan? Och kommer fram och snackar och sånt? Vad drömmer du om då med din musikkarriär? Du är ju fortsatt väldigt ung. Det är att jag singer för hela världen. Och bara singer och singer. Jag har hört att du gärna vill sjunga på Nobelkonserten också. Är det din stora dröm? Vet du Angelina, jag såg dig också på amerikanska The View som du var med på. Mm. Och du pratar ju väldigt bra engelska. Hur kommer det sig? Jag har någon familj i USA. California och ja. Så du har lärt dig engelska också? Men hur får du ihop det med skolan? Det undrar jag. Hinner du med att gå i skolan? Har du tid till skolan? Ja. Lite? Lite tid till skolan, men jag förstår ju att sången tar mycket tid. Det var väldigt roligt att ha dig här den här morgonen. Nu kan du äta kakor. Varsågod, det går helt fint.